I ett senare fas så blir det andra signalsubstanser som blir mer framträdande och som gör att man kan känna sig sömnig och slö, kanske till och med somna i ett hörn. Så vi har börjat. Och så vänder du. Björnen är lite smidig som en ål. Sådär killar, då var det dags för er att gå och lägga sig nu. Jaha. Okej. Så Erik, då ska du få din sista bakfyllemedicin. Tackar. Och Mackan, du får en liten sängfösare här. Tack. Ja, man ska väl sin egen väg till paradiset. Godnatt då. Godnatt då. Mackan. Älskar dig. Älskar dig.